Zombie apocalypse. Boom, boom, boom. What up? Det här, mina vänner, är någonting som jag har längtat efter länge att testa. Då kan man fråga sig, Stampen, min vän, varför har du inte bara köpt dem? Jo, det ska jag berätta. Jag fyllde år i förrgår. När ni säger det, nej, det är nog länge sedan, men spelar ingen roll. Och jag misstänkte att jag skulle få, de här släppta för några veckor sedan, så misstänkte jag att när jag skulle fylla år att jag skulle få. Så därför har jag sagt mig själv, jag ska inte köpa någonting innan. Och jag fick den här fylla år. Det här, jag älskar ostbågar. Jag har tog jätteofta för att det är så att jag bara gått en vecka. Men strunt samma, jag älskar ostbågar ändå, spara en gång. Det här är alltså Super Big Cheese Doodle Super Big and Tasty Onion Fusion. Så superstora ostbågar med rödlök, gräslök och vitlök. Rödlök är egentligen inte någonting jag är sådär jättefan av. Men jag tror den här kombon rödlök, gräslök och vitlök på ostbågar kan lägga in. Vi kör ju ulverrycket. Ta en sniff. Alltså den, wow. Wow. Ofantligt, ofantligt doft. Ofantligt doft. Ja, så stora var de inte. De är inte så stora som de andra de har i sitt fasta sortiment. Alltså, de smakar inte alls som de luktar. Det är väldigt, väldigt mycket lukt. Inte jättesmycket smak, men otroligt fräscha. Alltså, otroligt fräscha ostbågar. Alltså luftiga, luftiga och crunchiga. Alltså, så gott, sorry. Det är nästan som att komma upp som en typ en ASR, ASMR. Nog bang, ni behöver titta på att alltså, äta. Jag gör en Stampe special, jag vet ni älskar när jag gör Stampe special. Kör en. Får jag in alla de här kanske, jag ska säga. Alltså, jag, mina vänner, nu vet jag alltid brutalt ärlig. Det här var jättegott. För er som, jag vet, det finns vissa, ja men ostbågar, det är rätt tråkigt. Det har min kära vän, Mr. J. Men han var en ostbågar så tråkigt. Det är inte så mycket smak, jag vet 100% vad han menar. Därför är det inte så mycket för de små, men de stora bigga, det är mer smak. Och jag gillar ostbollar. Också mer smak för det här. Ostbågar med mycket smak, utan sting, utan liksom rödlöken, vitlöken, nej. Det här var ostbågar bara med mycket smak, men inte överdrivet. Inte för att det dominerar. Men fråg. Jag fattar inte om de har fått en så fråg. Alltså den är super, super, super fräsch. Jag ska inte uppehålla mer av er tid. Det är bara tramsigt av. Jag är väldigt överväldig. Det är alltid kul när man testar liksom en så gedigen unik grej som ostbågen. Just för att fort de har gjort de här olika blandningar med saker så det är inte ofta de håller liksom. Men det här kan de nu lätt göra infast. Alltså doften, jag kan säga så här, lukta inte innan. Doften är inte trevlig. Doften är inte trevlig, doften luktar nästan lite unken, lite surt, nästan lite gympahall. Men den finns inte när du... Den finns inte när du tar... Alltså, den finns inte där. Det är bara mycket goda... Nu ska jag ta den här påsen. Nu tar jag till lördag. Bara kyla. Och det får vara bra för mig. Tack för visat intresse.
Hoppas att du prenumererar. Om du inte gör det får du jättegärna prenumerera och växa tillsammans med oss. Familjen blir större. Använder du TikTok, finns vi på TikTok också under exakt samma namn. Där är det mycket lives. Det är mest TikTok-kontot används till lives. Och skriv gärna en kommentar. Och givetvis tumma upp videon. Det är alltid schysst. Och sen så bara sprid kärlek och var rädd om det. Ha det bäst. Hej. Sorry. Nej, hej.